Tand. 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 Ris. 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 Blåsigt. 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 Kjol. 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 Stå. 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 Salt. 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 Sväng. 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 Börja. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Tand. Tand. Ris. Ris. Blåsigt. Blåsigt. Kjol. Kjol. Stå. Stå. Salt. Salt. Sväng. Sväng. Börja. Börja. Ha sönder. Ha sönder. Lära sig. Lära sig. Äta. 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 Vem. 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 Tå. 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 Öppna. Öppna. Öppna.
öppna passera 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 rör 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 höger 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 start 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 fröken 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 tryck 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 äta äta vän vän tå tå öppna öppna passera passera rör rör höger höger start start fröken fröken tryck tryck hoppas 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 byta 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 elefant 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 ansikte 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 punkt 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 häftigt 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 ner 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 flytta flytta
Flytta. Flytta. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Brun. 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 Hoppas. Hoppas. Vita. Vita. Elefant. Elefant. Ansikte. Ansikte. Punkt. Punkt. Häftigt. Häftigt. Ner. Ner. Flytta. Flytta. Ha på sig. Ha på sig. Brun. Brun. Suddgummi. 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 Fläsk. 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 Stark. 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 Väder. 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 Björn. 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 Behöver. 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 Lätt. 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 Get. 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 Katt. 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 Ha. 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 Suddgummi. Suddgummi. Fläsk. Fläsk. Stark.
stark. Väder. Väder. Björn. Björn. Behöver. Behöver. Lätt. Lätt. Get. Get. Katt. Katt. Ha. Ha. Sova. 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 Mor. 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 Arg. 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 Ägg. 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 Bok. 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 Känna. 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 Kärlek. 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 Promenad. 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 Igen. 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 Jacka. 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 Sova. Sova. Mor. Mor. Arg. Arg. Ägg. Ägg. Bok. Bok. Känna. Känna. Kärlek. Kärlek. Promenad. Promenad. Igen. Igen. Jacka. Jacka.
Arbete. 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 Myra. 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 Klassrum. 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 Tala. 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 Fattig. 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 Söt. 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 Dansa. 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 Gråta. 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 Studerande. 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 Blå. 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 Arbete. Arbete. Myra. Myra. Klassrum. Klassrum. Tala. Tala. Fattig. Fattig. Söt. Söt. Dansa. Dansa. Gråta. Gråta. Studerande. Studerande. Blå. Blå. Tjock. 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 Skjorta. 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 Tandläkare. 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 Uppsättning. Uppsättning. Uppsättning.
Uppsättning. Öra. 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 Bära. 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 Tallrik. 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 Lejon. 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 Sax. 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 Resten. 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 Tjock. Tjock. Skjorta. Skjorta. Tandläkare. Tandläkare. Uppsättning. Uppsättning. Öra. Öra. Bära. Bära. Tallrik. Tallrik. Lejon. Lejon. Sax. Sax. Resten. Resten. Ledsen. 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 Kanin. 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 Köpa. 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 Skrika. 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 Kläder. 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 Betala. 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 Peppar. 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 Zoo. Zoo.
Zoo. Zoo. Stol. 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 I. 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 Ledsen. Ledsen. Kanin. Kanin. Köpa. Köpa. Skrika. Skrika. Kläder. Kläder. Betala. Betala. Peppar. Peppar. Zoo. Zoo. Stol. Stol. I. I. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Besök. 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 Törstig. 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 Läkare. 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 Djur. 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 Socker. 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 Kör. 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 Kall. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Gammal. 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 Kolla på. Kolla på. Besök. Besök. Törstig.
Törstig. Läkare. Läkare. Djur. Djur. Socker. Socker. Kör. Kör. Kall. Kall. Känna till. Känna till. Gammal. Gammal. När. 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 Rik. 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 Ung. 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 Skrivbord. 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 Steka. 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 Hoppa. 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 Sluta. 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 Sitta. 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 Innan. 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 Svart. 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 När. När. Rik. Rik. Ung. Ung. Skrivbord. Skrivbord. Steka. Steka. Hoppa. Hoppa. Sluta. Sluta. Sitta. Sitta. Innan. Innan. Svart. Svart.
runt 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 mycket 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 svår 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 prata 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 bakom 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 gaffel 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 förstå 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 prova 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 billig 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 sälja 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 runt runt mycket mycket svår svår prata prata bakom bakom gaffel gaffel förstå förstå prova prova billig billig sälja sälja trevlig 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 sjuksköterska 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 förlåt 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 lära lära lära
Lära. Lilla. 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 Fånga. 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 Vegetabiliska. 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 Tillbaka. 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 Kanske. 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 Linjal. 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 Trevlig. Trevlig. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Förlåt. Förlåt. Lära. Lära. Lilla. Lilla. Fånga. Fånga. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Tillbaka. Tillbaka. Kanske. Kanske. Linjal. Linjal. Studie. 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 Hund. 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 Öga. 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 Beröm. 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 Stor. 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 Knä. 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 Känsla. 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 Tror. Tror.
tror, tror, penna, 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 penna. Mus, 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 mus. Studie, studie. Hund, hund. Öga, öga. Beröm, beröm. Stor, stor. Knä, knä. Känsla, känsla. Tror, tror. Penna, penna. Mus, mus. Vänta, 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 vänta. Aldrig, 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 aldrig. Både, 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 både. Dotter, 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 dotter. Våt, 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 våt. Sur, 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 sur. Hungrig, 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 hungrig. Dröm, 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 dröm. Träffa, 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 träffa. Plocka, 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 plocka. Vänta, vänta. Aldrig, aldrig. Både,
Både. Dotter. Dotter. Våt. Våt. Sur. Sur. Hungrig. Hungrig. Dröm. Dröm. Träffa. Träffa. Plocka. Plocka. Fisk. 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 Gryta. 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 Kyckling. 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 Nacke. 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 Kök. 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 Smutsig. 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 Säga. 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 Ben. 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 Ljuv. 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 Moster. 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 Fisk. Fisk. Gryta. Gryta. Kyckling. Kyckling. Nacke. Nacke. Kök. Kök. Smutsig. Smutsig. Säga. Säga. Ben. Ben. Ljuv. Ljuv. Moster. Moster.
av, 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 mun, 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 mun. Go. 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 Ut. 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 Lektion. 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 Frukost. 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 Bra. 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 Göra. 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 Mat. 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 Axel. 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 Av. Av. Mun. Mun. Gå. Gå. Ut. Ut. Lektion. Lektion. Frukost. Frukost. Bra. Bra. Göra. Göra. Mat. Mat. Axel. Axel. Tillsammans. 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 Tvätta. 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 Avsluta. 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 Ful. Ful. Ful.
Ful. Gris. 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 Anka. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Ensam. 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 Ringa. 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 Dyr. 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 Tillsammans. Tillsammans. Tvätta. Tvätta. Avsluta. Avsluta. Ful. Ful. Gris. Gris. Anka. Anka. Koka upp. Koka upp. Ensam. Ensam. Ringa. Ringa. Dyr. Dyr. Bröst. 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 Leva. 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 Tå. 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 Torr. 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 Klocka. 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 Döda. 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 Vår. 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 Anlända. Anlända.
Anlända. Anlända. Armbåge. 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 Frånvarande. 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 Bröst. Bröst. Leva. Leva. Tå. Tå. Torr. Torr. Klocka. Klocka. Döda. Döda. Vår. Vår. Anlända. Anlända. Armbåge. Armbåge. Frånvarande. Frånvarande. Skriva. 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 Närvarande. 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 Mormor. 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 Stövlar. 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 Räv. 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 Rena. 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 Baka. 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 Lärare. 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 Hata. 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 Räkna. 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 Skriva. Skriva. Närvarande. Närvarande. Mormor.
Mormor. Stövlar. Stövlar. Räv. Räv. Rena. Rena. Baka. Baka. Lärare. Lärare. Hata. Hata. Räkna. Räkna. Följ. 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 Hjälp. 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 Skära. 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 Varm. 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 Mage. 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 Sjuk. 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 Fot. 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 Leende. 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 Mjölk. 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 Snabbt. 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 Följ. Följ. Hjälp. Hjälp. Skära. Skära. Varm. Varm. Mage. Mage. Sjuk. Sjuk. Fot. Fot. Leende. Leende. Mjölk. Mjölk. Snabbt. Snabbt.
Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Vilja. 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 Springa. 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 Färg. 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 Får. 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 Dryck. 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 Falla. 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 Kontrollera. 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 Dun. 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 Snabb. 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 Njut av. Njut av. Vilja. Vilja. Springa. Springa. Färg. Färg. Får. Får. Dryck. Dryck. Falla. Falla. Kontrollera. Kontrollera. Dun. Dun. Snabb. Snabb. På. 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 Låg. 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 Middag. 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 Post. Post. Post.
Post. Arm. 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 Valp. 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 Tacka. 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 Blåsa. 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 Tidigt. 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 Potatis. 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 På. På. Låg. Låg. Middag. Middag. Post. Post. Arm. Arm. Valp. Valp. Tacka. Tacka. Blåsa. Blåsa. Tidigt. Tidigt. Potatis. Potatis. Blomma. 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 Simma. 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 Växa. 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 Svag. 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 Anteckningsbok. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Dålig. Dålig.
Dålig. Dålig. Säker. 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 Långsam. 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 Blomma. Blomma. Simma. Simma. Växa. Växa. Svag. Svag. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Ha kvar. Ha kvar. Använda sig av. Använda sig av. Dålig. Dålig. Säker. Säker. Långsam. Långsam. Gul. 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 Gå. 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 Sätta. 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 Inbjudan. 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 Skön. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Dö. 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 Nötkött. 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 Golv. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Gul. Gul. Gå. Gå. Sätta.
Sätta. Inbjudan. Inbjudan. Skön. Skön. Tvärs över. Tvärs över. Dö. Dö. Nötkött. Nötkött. Golv. Golv. Ring upp. Ring upp. Byxor. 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 Nu. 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 Cykel. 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 Tumme. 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 Komma. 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 Flyga. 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 Lyssna. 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 Hög. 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 Polis. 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 Lång. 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 Byxor. Byxor. Nu. Nu. Cykel. Cykel. Tumme. Tumme. Komma. Komma. Flyga. Flyga. Lyssna. Lyssna. Hög. Hög. Polis. Polis. Lång. Lång.
Väska. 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 Värma. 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 Näsa. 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 Bröd. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Växla. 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 Fråga. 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 Borsta. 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 Farbror. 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 Smörgås. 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 Väska. Väska. Värma. Värma. Näsa. Näsa. Bröd. Bröd. Skaffa sig. Skaffa sig. Växla. Växla. Fråga. Fråga. Borsta. Borsta. Farbror. Farbror. Smörgås. Smörgås. Hatt. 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 Grå. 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 Strumpor. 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 Skratt. Skratt. Skratt.
skratt röd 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 stanna kvar stanna kvar stanna kvar stanna kvar vatten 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 låna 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 kort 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 lim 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 hat hat grå grå strumpor strumpor skratt skratt röd röd stanna kvar vatten vatten låna låna kort kort lim lim hacka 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 stänga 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 sjunga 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 godis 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 lycklig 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 kropp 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 runda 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 tycka om tycka om
Tycka om. Tycka om. Ursäkt. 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 Kock. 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 Hacka. Hacka. Stänga. Stänga. Sjunga. Sjunga. Godis. Godis. Lycklig. Lycklig. Kropp. Kropp. Runda. Runda. Tycka om. Tycka om. Ursäkt. Ursäkt. Kock. Kock. Caps. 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 Bra. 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 Molning. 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 Farfar. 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 Skicka. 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 Små. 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 Orm. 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 Dra. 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 Oroa. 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 Efter. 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 Caps. Caps. Bra. Bra. Molning.
Molning. Farfar. Farfar. Skicka. Skicka. Små. Små. Orm. Orm. Dra. Dra. Oroa. Oroa. Efter. Efter. Dörr. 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 Jobb. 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 Läsa. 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 Hitta. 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 Brorsan. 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 Håll. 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 Se. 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 Bakåt. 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 Kniv. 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 Häst. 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 Dörr. Dörr. Jobb. Jobb. Läsa. Läsa. Hitta. Hitta. Brorsan. Brorsan. Håll. Håll. Se. Se. Bakåt. Bakåt. Kniv. Kniv. Häst. Häst.
grön, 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 bära, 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 måla, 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 spela, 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 fylla, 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 fotboll, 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 familj, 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 ganska, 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 ge, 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 hård, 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 grön, grön, bära, bära, måla, måla, spela, spela, fylla, fylla, fotboll, fotboll, familj, familj, ganska, ganska, ge, ge, hård, hård,